De maar blendet ihr op ihn, skal vi se för a. Vi har ju 4x. Vi har 8. Och sen vi har 8y. Sen 4x är ju 2. Multiplicerar med 4, multiplicerar med x. Här är det 2, multiplicerar med 4. Här är det 2, multiplicerar med 4, multiplicerar med y. Så gemensam faktor är ju 4. Så den som är kvar är ju 2x. Sen plus. Det är bara 2 kvar där. Plus 2y där. Okej. För b. Så har vi x upphöjt till 2. Y. Så tar vi med xy. Är lika med. Så har vi. För den här så har vi x. Multiplicerar med x. Multiplicerar med y. Och för den här. X multiplicerar med y. Men nu ser jag att. Jag måste kunna använda den magiska numret 1. Därför att annars blir ingen kvar senare. Xy som vi ska bryta ut, den är gemensam faktor. Alltså xy där och xy där. Den som är kvar är x. Så tar jag med 1. C. Den här, vårt a här, är 0,3. Därför 0,3 multiplicerar med 0,3 är 0,9. Så vårt b är ju x. Så har vi 0,09. Så tar vi med x upphöjt till 2. Är lika med. 2 parenteser när det är konjugat. Så har vi 0,3. 0,3 där. Och sen det bara plus x där. Minus x där.